Gif nummer 13, normalt luftuttryck är 1,0 ATM eller atmosfär, sådär. Så e när man dyker under vattenytan, lite vatten här ser ni, e ökar trycket ju längre man, ned man kommer. Det totala trycket som ni ser här nu, i atm, det är viktigt att titta på den, i atm på x meters djup. x är djupet och y är lufttrycket. Beräkna trycket på 18 meters djup. Så vi a här. y är lika med 0,1 lite större med 18 plus 1,0 så vi har 1,8. Om vi adderar med 1 så får vi 2,8 ATM. Det är väldigt stor. Så därför att man måste ha ja, någonting att använda för, för att dyka 18 meter, medels djup. På vilket djup är trycket 4,2 ATM? Så vi har B så so har vi i är lika med 4,2 så so har vi 4,2 är lika med 0,1 och där är med 1,0. det so här vi båda led med 1,0 så so blir det här här är x också, den där är 0 så so har vi 0,1 x här är 3,2 så so har vi Dividerar vi båda led med 0,1. 0,1. Flyttar vi kommatecken till höger. Så har vi 32. Dividerat med 1 så är 32 meter är det. E På vilket djup är trycket så högt som lufttrycket? Eh, det måste vara 2. Så här C, I e är lika med 2. Så har vi 2, lika med 0,1x där med 1,0. 0 vi 1,0. 0 vi 1,0 så får vi n, lika med 0,1x. dividerar vi med 0,1. 0,1. Då vi vi tecken, Så har vi 10 dividerat med 1 som är 10 meter.